Europe i alla fall då, eller Force som blev Europe, och så kommer det här rock-SM. Kan inte du berätta lite grann liksom, hur var den här känslan liksom, när ni såg att det skulle bli ett rock-SM? Liksom, det är inte bara det att ni kom med och hela den biten, men hur gick snacket när det kom upp? Och var det fler band i Väsby liksom, som skulle vara med i det här och så vidare? Ja, det vet jag inte om det var. Alltså, jag gjorde värnplikten, jag låg i lumpen samtidigt. Så att jag vet att det var Joeys flickvän som anmälde oss. Ja. Vi hade ingen tanke på det egentligen. Okay. Utan hon tyckte att ni är så bra, så att hon anmälde oss till rock-SM. Vi visste knappt vad det var. Nej. Så då tänkte vi också i samband med det kanske är bra om vi byter namn. För det fanns ju Yngves Rising Force och så fanns det vi som heter Force. Av ren slump att det blev så. Men Force kanske, även om inte Rising Force hade funnits, så hade vi kanske tyckt att man kanske ska uppdatera namnet och så. Och då döpte vi om oss till Europe. Och jag gjorde lumpen och fick ansökte om permis varje gång det var en rock-SM-deltävling. Men vi fick avslag varje gång, så jag fick ju liksom krypa under stängslet varje gång. Så varje gång jag kom tillbaka så var det kompaniförbud liksom. Rockstjärnetendenser redan då alltså. Men det var ju över förväntan. Det gick ju jättebra. Och Thomas Ertman då, som arrangerade hela rock-SM, kom ju från CBS och han hade brutit sig loss från CBS och han skulle starta eget skivbolag. Och hans idé var väl att han skulle göra rock-SM i samarbete med Aftonbladet var det. Just. För att hitta den första artisten som han skulle lansera på sitt nya skivbolag. Så det fanns en liten baktanke där kanske? Ja, det gjorde det. Men han var ju på oss redan första deltävlingen och så, precis som många andra skivbolag hade sagt till oss tidigare, att ni är skitbra men ni måste sjunga på svenska. Ja. Och han sa exakt samma sak. Ja, tradigt. Och det upplevde jag spelade en kort vända med Yngve Malmsten också. De sa exakt samma sak. Det här är skitbra, men ni måste sjunga på svenska. Men rockbanden i Sverige på den tiden, var det liksom... Var det på svenska? November och de här Nationalteatern och det gänget var ju på svenska. Nej, men det var Magnum Bonum och Factory och sånt som gick bra. Och de sjöng ju på svenska. Ja, det gjorde de. Så de ville ha något nytt Magnum Bonum, tror jag. Ja, men det fick eller Factory, jag vet inte. Precis. Ja. Vi såg ju bara, alltså vi hade ju självförtroende som man har när man är 18 bast. Vi tänkte att vi skulle bli stora i hela världen. Ja, precis. Vi ska turnera utanför Sverige. Ska inte bara spela i Jo och Flen. Det låter inget bra på svenska liksom. Nej. Så vi tänkte, det var klart vi ska sjunga på engelska liksom. Ja, tråkigt när det blir sådana käppar i hjulet på den nivån. Hur fick ni igenom att sjunga på engelska sen då? Vi vann ju rock-SM. Ja, och då hade ni att säga till om. Nej, vad ska han säga? Första priset var att spela in en platta. Ja. Och den gick ju skitbra. Ja. Så den kunde han inte få er att sjunga på svenska helt enkelt? Nej, det kunde han inte. Nej, det förstår jag. Just det, men då så, första skivan, det är ju någonting jag verkligen vill prata om. Hur gick det till? Var det så här, man hör om många band som de vinner så här, och så har ni har 7 timmar på er att lägga grunderna till alla låtarna. Hur gick inspelningsprocessen till? Alltså jag låg ju fortfarande i lumpen. Så det var fortfarande krypa under stängslet för att spela in. Så att jag var inte jättemed i själva inspelningen. Alltså jag var där och la bas och sen var jag krypa tillbaka under stängslet. Just det. och få kompaniförbud liksom. Men det var ju mycket... Men då, Thomas Ertman hade ju sitt kontor då på Elektra, ligger ute i Kista. Just det. Massor med skivbolagskontor som låg i samma byggnad. Och där fanns det en inspelningsstudio som vi hade tillgång till. Då. Men alltså vi visste ju inte... Om man tänker... Vad man vet idag och vad man visste då, hur spela in en skiva, hur gör man liksom? Ja, nej. Det kan man ju höra om man lyssnar på den plattan idag, så är det väl inte så himla... Ja, precis. Och det leder mig in på nästa sak jag hade tänkt att fråga om också. Då, jag kommer ihåg första gången jag var i en studio också, det var också så att man bara gick dit och så gjorde man som man blev tillsagd. Ja, börja spela nu. Tekniker som sa, nu tryck på play. Okej. Precis. Röda lampan. Precis, ja verkligen.